Men var börjar man då? Ja, för mig är julen väldigt mycket det här med stämningen, dofterna, julmusiken, ljuset. Och ljuset var ju inte helt lätt, men så kom jag på en sak. Bivaxljus. Kommer från svenska bönder, bivax. Så den fixar jag. Men sen så har vi detta. Pepparkakor. Jag kan inte fira jul utan pepparkakor. Jag har ju en rejäl sats i början av december som vi sen bakar på genom hela julmånaderna. Man får god stämning, det doftar gott i hela huset. Och jag har svenskt smör, mjöl, socker, sirap, allt det där som jag kan välja svenskt. Men kryddorna, den klarar jag inte. De kan jag inte få från Sverige. Men jag tänker lite så här, den ger mig så mycket glädje. Inte bara en gång, utan hela julen. Så det är värt det.